Generationen 20-34-åringarna på arbetsplatsen. Vilka de är, vilka värderingar de har, önskemål och förhoppningar inför arbetslivet. Innan vi börjar med det, många av er har säkert benkoll på vad vi här på Handelskammaren gör. Sen finns det kanske några av er som är här för första gången och inte har en riktigt lika fullödig bild. Så jag tänkte ägna den första minuterna här åt att berätta lite mer om oss. Vi grundades redan 1661, och det är ett tag sedan. Så under 350 år har vi tillsammans med våra medlemmar arbetat för att utveckla vår region. Och några exempel på vad vi har åstadkommit under den här tiden, fysiska saker, är bland annat Trollhätte kanal, Svenska mässan och Handelshögskolan. Det kanske du inte känner till. Målet har ju alltid varit att förbättra möjligheterna för att driva företag här i Västsverige. Uppdraget, det är att göra Västsverige starkare. Och vi företräder er, våra medlemsföretag. Och är näringslivets röst gentemot politiken. Jag själv jobbar med kompetensförsörjning. Vi ser de boxarna här överst. Vi skriver inom vilka områden som vi bedriver politisk påverkan. Så förutom kompetensförsörjning så jobbar vi för ett bättre lokalt företagsklimat. Bättre infrastruktur, industripolitik och attraktiv stad. Vi främjar våra medlemsföretag genom att jobba med medarbetarna. Och erbjuda mötesplatser, utbildning, nätverk och andra tjänster och boxarna nere där. Ni får jättegärna efter det här seminariet haffa någon av oss som jobbar här på Handelskammaren. Ni känner igen oss, vi har såna här pappersrosor. Och det är inte för att vi ska bli dejt, utan det är för att ni ska känna igen oss här. Så kan vi berätta mer om hur vi kan bistå er. Något annat som är väldigt viktigt är ju att vi har en kontinuerlig dialog med er. Och lite då så kollar vi av med er hur affärerna går. Vilka utmaningar som ni står inför.
Och kopplat till dagens tema så fick vi här i vår senaste medlemsundersökning Ledarkollen reda på att 8 av 10 av er tycker att det är en jättestor utmaning att attrahera och behålla kompetenta medarbetare. Så det är en väldigt angelägen fråga. Och vi tar regelbundet fram undersökningar av framtidens medarbetare som vi delar med er. För 2 år sedan så undersökte vi 19-24-åringarnas tankar inför arbetslivet. Och idag så kommer vi att fokusera på de som är lite äldre, millenniegenerationen. Alltså 20-34-åringarna. Livskarriäristens kravlista i arbetslivet kallar vi det här seminariet. Jag heter Åsa Wikner och jag ansvarar för kompetensförsörjningsfrågorna här på Handelskammaren. Och dagens seminarie bygger, vi kommer lyfta fram en rapport som vi har tagit fram tillsammans med Ungdomsbarometern som är ett analysföretag uppe i Stockholm. Vi har intervjuat 2500 unga människors syn på arbetslivet. Seminariet kommer gå till så att jag drar de här resultaten övergripande för er först. Sen har jag med mig jättespännande gäster som kommer komma upp här på scen. Dels från den unga generationen, vi kommer reflektera över resultaten i rapporten. Och sen från arbetsgivare som jobbar aktivt med de här frågorna. Och jag hoppas att ni kommer att ta med er nya insikter från den här stunden och konkreta idéer på hur ni kan jobba vidare med de här frågorna i era verksamheter. Ja, då kör vi igång. Först ska jag dock säga att ni kommer ha möjlighet att ställa frågor på slutet av seminariet. Och vi kommer också att engagera er under seminariets gång. Ni kommer få ställa frågor, få svara på frågor via era mobiltelefoner. Hur många av er har en smartphone med sig här idag? Det ser lovande ut. Jag tänker att vi ska börja med en digital fråga på en gång. Vi kommer fokusera på fysiska åldrar här idag, men sen finns det ju också mentala åldrar. Och jag tänkte kolla av vilken den mentala åldern är här inne. Så om ni går in på www.menti.com och slår in koden som ni ser där uppe till höger, 212559, så kommer ni landa på den här frågan. Vi ska se här. Ja. Orotskakan så här långt. Unga själar i publiken. Verkar det som. Ja. Hallongrottorna tar sig. Ja, men det är rätt så jämnt här ändå. Ja, bra. Ni fattar grejen. Det är väldigt jämnt här idag. Det lovar gott inför samtalsklimatet här längre fram. Ja, spännande. Då gör vi så att vi... Jag känner mig nöjd med era svar. Och vi går vidare rakt in på rapporten. Vi har valt att kalla den här rapporten Livskarrieristerna. Och det gör vi därför att nu så handlar det inte längre om att bara göra karriär på jobbet. Utan man vill göra karriär på alla fronter i livet. Man vill göra social karriär med sina kompisar, familjekarriär, ha en lyckad familjesituation. Man ska träna, ha möjlighet att utveckla sina hobbys. Ägna tid till matlagning och så vidare. Så den här generationen upplever en ständig jakt på tid. Tid är verkligen en bristvara. Och det influerar mycket hur man ser på jobbet och arbetsgivarens ansvar.
Och det kommer vi komma tillbaka till lite längre fram. När jag pratar om de här sakerna med er så är det vissa av er som säger att nej, men är det sån himla stor skillnad då mellan generationerna? Tycker vi inte egentligen samma sak i mångt och mycket? Och på ett sätt så gör vi det. Men det finns vissa tendenser som vi snart kommer in på som är mycket starkare bland den yngre generationen. Och det är viktigt att man ägnar tid åt att faktiskt erkänna att det finns skillnader mellan generationer. Att vi har lite olika värderingar. Och gör man inte det så riskerar man att den här nya generationen som kommer in på arbetslivet, att det, när man möter andra generationer så kan det bli en krock. Eller så ger det upphov till nytt liv. Internationella studier visar att millenniegenerationen i högre utsträckning än andra väljer att lämna en arbetsplats för att man just upplever generationskrockar som tuffa. Man vet sitt värde, trivs man inte så byter man jobb. Så det är viktigt att titta närmare på de här frågorna. Vad innebär det att vara framgångsrik för den här generationen? Vad ska jobbet uppfylla? Vad ska du uppnå genom ditt arbete för att känna dig framgångsrik? Har vi någon spontan, någon som vill ropa ut? Vad tror ni? Vad innebär det att vara framgångsrik? Mycket fritid. Mycket fritid. Stämmer. Det handlar om att ha balans mellan jobb och fritid, skulle jag säga. Och att se fram emot att gå till jobbet varje dag. Längre ner på listan så kommer det faktorer som status, karriär och pengar. Det är fortfarande viktigt att ha en hög lön. Men det är inte det som är utslagsgivande. Utan det som gör att man väljer ett särskilt jobb eller väljer att stanna på ett jobb. Det är de två övriga grejerna där. Att se fram emot att gå till jobbet varje dag och ha balans mellan jobb och fritid. Det är en generation som är väldigt intressedriven. Jag har ju inte pluggat i 100 år för att hålla på med grejer som jag inte är intresserad av. Det är ett citat från undersökningen. Och det är väldigt talande. Man vill jobba med något som man har ett genuint intresse av. Och frågar vi vad känns viktigast kopplat till ditt arbetsliv så kommer det här, de här tre faktorerna högst upp. Det är att göra någonting som jag är intresserad av. Ha kul. Utvecklas och få möjlighet att utnyttja min potential. Och jag var inne tidigare på internationella studier och krockar, generationskrockar, att det faktiskt kan få unga människor att byta arbetsplats. Den allra största anledningen till varför man byter ett jobb är den tredje där. Att man känner att man inte längre utvecklas. Och det är väldigt starkt hos den här generationen. Och många gånger så kanske man har program, man kommer in på ett nytt jobb och då blir man upplärd och man får utvecklas. Och sen efter något år, ett par år, så stannar det av. Och då känner man, fasen, här kan inte jag stanna utan jag vill ju fortsätta utvecklas. Jag vill fortsätta vara konkurrenskraftig på arbetsmarknaden och därför känner jag att jag behöver byta jobb. Tvärt emot vad många tror så är det här en generation som är trygghetssökande. 9 av 10 tycker att det är viktigt att få fast anställning. Man byter jobb ofta, men man vill göra det. Man vill ta det beslutet själv. Man vill inte att arbetsgivaren gör det, så att säga. 2 av 5 skulle vilja växla lön mot pensionssparande. Och man ska ju komma ihåg att det här är ju en generation som har vuxit upp i en globaliserad värld med många terrorhot, klimathot som kommer väldigt nära inpå. Så det lilla livet är viktigt. Och sen kan vi också se att det, bostadskrisen seglar upp som något oerhört viktigt. Det är svårt att få en bostad. Och det är viktigt att ha ett fast jobb för att kunna få ett lån och köpa sig en bostad. Eller få en hyresrätt för den delen också. Jag ska också säga att man byter jobb ofta i den unga generationen, men hittar man en arbetsgivare där man får
möjlighet att utvecklas och när man får jobba med någonting som man verkligen brinner för, då är man beredd att stanna också. Just på grund av det här att man söker inte förändring i sig egentligen, utan man är trygghetssökande. Det kommer också igen när vi frågar om hur arbetsgivaren är. Då vill man ha en stabil arbetsgivare. Man vill också ha en arbetsgivare som möjliggör för en själv att ta plats. Alltså att det ska vara en öppen och ödmjuk arbetsgivare som ska lyssna på mig och ge mig utrymme att växa. Och kreativ och driven. Var någonstans vill man jobba då? Jo, då kommer företagen i topp. Ett litet eller medelstort företag vill de allra flesta jobba på. Jag ska säga att man kunde kryssa i flera alternativ här om man inte får ihop dem 100%. Alltså. Stort företag kommer också högst upp. Eller någonstans där man själv har varit med och startat företag. Och det är lite spännande, det är ännu starkare på landsbygden, den tredje där, att man vill starta ett eget företag helt enkelt. Längre ner kommer statliga myndigheter, verk, kommun, landsting, akademi och så vidare. När vi frågar om arbetsmiljö, hur vill man att den ska vara? Ja, då kommer klassiska saker högt upp. Man vill ha en ergonomisk arbetsplats, fräscha lokaler och att man ska vara bekväm i kläderna som man arbetar i. Och då tänker kanske några av er här att jaha, men det där var ju inte så himla svårt. Det klarar jag. Men det är ju inte riktigt så lätt. Utan man ser också arbetsgivarens utökade ansvar. Och som jag var inne på här tidigare, att man är livskarriärist. Man vill göra karriär på så många delar i livet. Och man vill att arbetsgivaren ska hjälpa en och möjliggöra det. Hjälpa en att få ihop livspusslet helt enkelt. För man är det, tid är en bristvara och man är på ständig jakt efter tid. Och det ser vi bland annat att en av tre tycker att kommunikationen till och från jobbet är den viktigaste arbetsmiljöfrågan. En av tre tycker också att flexibla arbetstider är oerhört viktigt för arbetsmiljön. När det kommer till förmåner så skulle hälften kunna tänka sig att växla lön mot mer semester. En av fem vill ha möjlighet att träna på arbetstid. Så man vill att arbetsgivaren ska möjliggöra för att få ihop livspusslet. Och man vill ha möjlighet att utvecklas på alla fronter i livet, inte bara på arbetsplatsen. På själva arbetsplatsen då är det viktigt med ett gott arbetsklimat. Och i det så ligger ett ledarskap där man blir sedd. Tydligt definierat ledarskap. Som ger regelbunden feedback. Feedback är oerhört viktigt. Det är ingenting, man vill inte ha ett utvecklingssamtal en gång om året. Utan man vill ha feedback regelbundet och att det ska vara situationsanpassat. Och det här är ju också en generation som har vuxit upp med sociala medier. Där man är van vid att få feedback och bekräftelse på en gång. Så. Rättvisa sticker också ut som en väldigt viktig faktor. Och det handlar just om det här att man vill ha möjlighet att utvecklas. Och att alla ska ha samma förutsättningar att utvecklas. Och känner man sig förfördelad och att det inte är rättvist på arbetsplatsen, då väger det tungt. Så det är en väldigt viktig aspekt i chefskapet. Ja, nu kan man ju tänka att det här var ju väldigt mycket krav, men vad får vi tillbaka då? Och när man frågar millenniegenerationen så svarar de att det här är de tre grejerna som de är bäst på. Det väljer de själva att lyfta fram. Ta initiativ, hantera stress och styra upp vid otydlighet. Och det är ju också vad de förväntar sig att arbetsgivaren vill ha från dem. Sen skulle jag också vilja lägga till att man får ju oerhört mycket digital kompetens in på företagen också. Många av, särskilt de yngre i den här generationen, är vad man kallar
digital natives. Väldigt starka där. Sen är man väldigt bra på att nå ut och fråga sitt eget nätverk om hjälp. Så man får, som företag så får man tillgång till så många fler människor och mer kunskap genom de här unga som vågar ta hjälp av sitt nätverk än kanske äldre generationer. Så. Och det är ju mycket sociala medier som har bidragit till det beteendet. Tidigare så sa jag att det här med status, karriär och hög lön inte är utslagsgivande drivkrafter. Samtidigt så vill 3 av 5 studerande bli chef. Och det vill man, men inte av de anledningarna. Utan man vill bli chef för att kunna leda och utveckla andra. Och för att kunna påverka. Och varför vill man då inte bli chef? Jo, 1 av 3 vill inte bli chef eftersom det innebär för hög arbetsbelastning och stress. Man är rädd att inte få ihop det här livspusslet som är så viktigt för en, karriärerna på andra fronter. 1 av 5 tjejer vill inte bli chef för att man är rädd att det ska kännas för ensamt. Så här är något som man får tänka på hur man presenterar chefskapet för den unga generationen också. Ja, det var resultaten i den här rapporten, Livskarriäristerna, som vi har tagit fram. Vill ni ha tillgång till rapporten så har jag skrivit ut ett gäng ex som ni kan ta med er när ni går härifrån. Men jag har inte, det finns inte för alla. Och då kan man gå in på vår hemsida och bara söka på livskarriärist så kommer det komma upp och ni kan hitta rapporten där. Då ska vi ta ytterligare en digital fråga för att känna lite grann hur, vad ni tycker om den unga generationens förväntningar på arbetsmarknaden. Och ni är inne och svarar på en gång. Har vi orimliga förväntningar på arbetslivet? Får vi svara ärligt, det är helt anonymt. Ni verkar tycka att det här är rimliga förväntningar och krav som man har på arbetslivet. Nu är jag väldigt nyfiken. Hur många här inne jobbar med HR? Ja, det var inte så många som jag kanske föreställde mig ändå. Jag tänker att om man jobbar med HR, då möter man de här frågorna lite oftare kanske än andra. Men någon av er som har svarat nej, de här förväntningarna på arbetslivet som den unga generationen har är inte orimliga. Är det någon som vill dela med sig? Som kan tänka sig svara. Åh, härligt. Då får du ta den här. Du får prata i den här. Det är en sån en mikrofon. Det ser inte ut som en, men den kommer här. Hallå? Spooky! Ja. Jo, jag bara tänkte på de studierna som till exempel Polster Gallup har gjort. På 30 miljoner människor. Visar ju samma sak. Så vi tycker samma sak. Att det finns en enorm engagemangskris i arbetslivet. Som ligger ungefär på nästan 90% som inte känner sig motiverade och engagerade. Och var kommer du ifrån? Jag är konsult och jobbar precis med att skapa organisationer så att vi kan öka enjoy performance. Du kan behålla den där. Ja, den var ganska god. Ja. Finns det någon som tycker att det här är faktiskt rätt så orimliga förväntningar. Det här kan man inte vänta sig när man kommer ut och ska börja jobba. Utan man får, ja, det är orimligt. Är det någon som skulle vilja ge någon kommentar kring det? Ja.
Nej, okej. För jag kan ju tycka att man ska ju veta det, att det här är ju en drömbild som den unga generationen har. Det är ju ett ideal. Sen när man kommer ut i arbetslivet så kommer man mötas av verkligheten. Och den ser ju inte alltid ut så här. Så att någonstans de unga, vi kommer inte få den här ideala arbetsplatsen som vi önskar oss. Och det, man ser också att det, sjuktalet är väldigt högt bland unga personer också. Så att man kanske har lite skeva förväntningar på arbetslivet. Så det ska man inte skämmas för om man tycker det. Men nu kan jag ta den. Tack. Ja, och då ska jag ta upp två stycken ur den unga generationen som vi ska prata lite grann kring de här resultaten. Vi har Arba Kokalari som jobbar med PR på 3. Hon är också ung mentor för Lindex, koncernchef i ett omvänt mentorskapsprogram. Välkommen upp. Sen har vi Mattias Jonasson som jobbar som e-handelsansvarig på Nuri. Chef över 10 personer ska jag säga också. Ung chef. Ja. Ja, vad säger ni? Känner ni igen er i vår undersökning? Absolut. Väldigt träffande. Ja och nej. Jag är i de här att intresse och att det är kul och att det ska finnas potential att man ska utvecklas. Men också just den här känner jag med fritiden. Där prioriterar inte jag den främst, men det tror jag för att jag har hamnat hos en arbetsgivare som jag får en kombination av just de här 3 nycklarna. Att skillnaden mellan jobb och fritid när jag går hem klockan 5 då, så känns inte det som att jag nu går hem från jobbet. Utan ja, det är kul med fritid såklart, men det är kul att jobba också. Och det är den effekten man kan få, tror jag, om man fyller de här 3. Om man får utveckling för sitt intresse, ja, då på arbetet. Vad tänker ni då? Är det här rimliga förväntningar som finns på arbetslivet? Eller är det lite högt ställda förväntningar? Alltså, jag tycker det är helt rimliga förväntningar att ställa. Och jag undrar varför inte fler arbetsgivare tar tag i den här frågan. När man får höra lite så, men ni från den unga generationen, ni är lite lata. Jag skulle säga tvärtom. Det här är en motreaktion på den höga arbetsbelastningen och stress och krav som många unga människor känner idag. Och då har man då insett att för att kunna leva hela livet och kunna jobba hela livet, eftersom vi ska då jobba mer och sådär, då måste vi kunna ha balans i livet. Jag har många vänner som tycker att arbetsbelastningarna är för höga. Jag har flera nära kompisar som är sjukskrivna av stress. Och det är de mest duktiga, ambitiösa, drivna, ofta tjejer som blir det. Så det här är ju ett svar på att vi vill kunna liksom ha ett arbetsliv som fungerar. Och tyvärr gör många arbetsgivare misstaget att man motiverar inte de här unga människorna utan låter dem gå. Och jag upplever att det är en väldigt hög det kostar mer att ha en hög personalomsättning än att faktiskt låta den här duktiga medarbetaren gå på den här utbildningen eller ge lite extra lönehöjning eller en extra klapp på axeln. Det kostar liksom mycket mindre än om man skulle liksom låta folk gå. För då måste man anställa nya och lära upp nya människor hela tiden. Ja. Men just att de här kriterierna, om vi kollar på dem, intresse och kul och känna potential för utveckling. Ska inte det vara kriterierna från arbetsgivaren när man anställer någon? Det är ju intressant om man anställer någon som inte tycker detta är kul. Eller känner att här kan jag växa. Om vi precis så vänder på frågan. Men där tänker jag att det är ditt unga chefskap som kommer in också. Jag tror inte att det är helt naturligt att man ser det som en förutsättning när man anställer folk i rekryteringsprocesser. Att jag tror man kan underskatta
det här att man har samma drivkraft. Jag tror inte att det nödvändigtvis är så. Utan man kanske tar det för givet att arbetssökanden är inne på samma spår som jag och förstår varför det är viktigt att vårt företag utvecklas. Men man glömmer det här med intresset, att man behöver få andra morötter också. Ja. Sen tycker jag, det är ju också en, detta är en drömbild som du sa. Och allt kan inte vara kul. Men det är också, it takes two to tango. Det som är kul, det som är tråkigt idag kanske är kul om ett år. Det vet ju inte, men det är väl arbetsgivarens utmaning att liksom förädla den personen som kom in och att få skapa en kultur att istället för att se det som problem och tråkigt se det som utmaningar och möjligheter. Hela den skapar en atmosfär där ja, man får utrymme att våga misslyckas. Hur tror ni att man konkret kan arbeta för att bli en attraktiv arbetsgivare för unga människor och behålla de unga medarbetarna? Om man är konkreta. Jo, det finns massa saker man kan göra. Dels beror på vilken organisation man jobbar i. När det gäller liksom oss som sitter på kontor eller tjänstemän och sådär, då alltså man måste kunna våga ha lite tydligare målsättningar för sin personal. Alltså vi, vår generation idag, vi producerar snabbare och mer. Vi är alltid tillgängliga på mail. Vi är väldigt snabba generellt. Men vi förväntas också vara på jobbet vissa tider. Och det skapar en stor stress. Där man känner att men nu har jag gjort klart jobbet, men nu måste jag vara kvar här för att det ser bra ut. Alltså jag tror att man måste kunna ägna fokus till att här är målsättningarna, här är uppgifterna. Och sen så får man ge lite frihet under ansvar för folk att göra liksom ett bra jobb. Oavsett om de sitter på kontoret eller inte. Och att sen då ägna tid åt de medarbetare som kanske behöver extra stöd från cheferna hela tiden. Det är en så här tydlig grej man kan göra som jag inte riktigt upplevt att man har varit väldigt bra på att göra. Man, ofta säger man så här, jo men hos oss kan man jobba lite här och var. Men så gör man inte det på riktigt. Det upplever jag. Jag tror att man har behov av kontroll. Att liksom gör folk sitt jobb och sådär. Men jag tror man måste våga släppa det. För att människor som brinner för någonting, som går till jobbet motiverade, kommer prestera mycket mer än om du står och piskar på folk. Och jag jobbar på en arbetsplats där vi har väldigt många unga människor som jobbar på kundservice och genom telefonförsäljning och butik och sådär. Och de har mer fasta arbetstider för att det, verksamheten måste rulla och så. Men där jobbar de mycket med att så här, okej, vad kan vi ge dem istället? Jo, det är motivation, klapp på axeln, det är team och hej och skoj. Vi tre har ett kontor på Cypern när man åker ner och jobba så att man inte känner sig fast på kontoret. Vi har en entreprenörsskola för alla de som vill bli entreprenörer för att förstå att det finns en kombination av sälj och entreprenörskap. Vi har mer av flexibla helgdagar. Så det gör ju att liksom, de unga vill vara kvar. Men jag tror, man har liksom inte vågat. Jag tror, liksom, vill vi ha ett samhälle, alltså vi blir mer digitaliserade idag. Och vill vi som bolag och näringsliv i Sverige och i den här regionen vara framgångsrika, då måste vi se till att alla verkligen uppfyller sin bästa potential. För att de bästa kommer gå någon annanstans. Det som du säger, då drar de direkt. Och då kommer era bolag kanske gå i konkurs om 10 år. Jag tror ledarna kommer att ha, eller cheferna är ledare, att möta den nya generationen är att just att blanda det här med erfarenhet och nyskapande, ordning och oreda, disciplin och god disciplin kanske, men frihet och kontroll. Anpassa mer efter individens önskemål. Ja. Och det är ju en fråga, det här, vad är en chef och vad är en ledare? I den bästa världen så kanske man är samma person. Men man ser på företag att det finns tydliga teoretiska skillnader vad det är. Men det tycker jag i praktiken behöver inte vara. Nej. Men det är en stor utmaning att göra det. Det här är mycket om hårda värden. Som chef känner jag det personligen. Och man har skyldighet och fullt ansvar.
Medan i ledarrollen är den ju mycket roligare. Där är det mindre ansvar. Och jag jobbar med relationen, peppen och att vilja nå målet. Inte, ja. Men jag tycker det är lite spännande det här apropå chefskap. Vi såg ju att man vill inte bli chef för att nödvändigtvis få en fin titel och tjäna mer pengar och sådär, utan det är andra drivkrafter. Vad fick dig att vilja bli chef? Ja, jag... Nu kanske är min chef här, men jag vill ju inte bli chef. Jag valde inte att bli chef, men tidigare hade jag rollen som arbetsledare. Och då frågade min chef då, ska det inte dags för dig att jobba med det du faktiskt gör? Och då fick jag chefsmandatet då. Och det var då jag insåg att jag ska väl inte göra någon skillnad med det här. Eller sätta mig på någon högre häst eller börja jobba med äppel och päron. Utan om jag får då ett ansvar för att nå det här målet. Jag har ingen ambition att nå försäljningsmålet för 2017 själv. Utan det är ju något vi gör tillsammans. Och utan alltså, att vara chef tycker inte jag att man ska vara bäst på allt. Utan snarare chef ska man vilja få de andra att bli bäst på allt. Som jag tolkade rätt, det var inget ingångsvärde som du hade när du började absolut jobba. Absolut inte. Chef, utan nej, och det är den, som du säger, definitionen av framgång. Så jag frågar ofta mina kollegor. Det är viktigt att vi har samma definition av det, för det kommer upp i vardagen hela tiden. Vi ska vara framgångsrika, vi ska nå ett framgångsrik aprilresultat. Men vad är det egentligen? Och det vi har fått fram är att det är en personlig utveckling. Och framgångs... Alltså alla kan vara framgångsrika på olika nivåer av utveckling. Man kan vara framgångsrik i, i fotboll, i Allsvenskan och Korpen. Eller på helt olika nivåer. Man kan ha framgångsrika kompisrelationer. Men just när man sitter tillsammans och pratar, nu ska vi bli framgångsrika och för oss är det utveckling. Och börjar det hos oss två, så det blir en positiv synergieffekt genom hela företaget. Om du skulle skicka med något tips till arbetsgivare, hur ska man motivera unga att bli chef? Vad skulle det vara då? Ja, eller fråga också, hur kan vi få våra chefer att bli ledare? Och sen börja där, för det är ju... Det är just den, det blir, släng inte på ansvaret utan låt det födas organiskt. Och så såklart, så det är text to tango. Det går inte att säga att nu ska du bli chef om man inte vill bli det. Utan det är en diskussion och en relationsuppbyggande till att vilja vara det. Ja, spännande. Arba, jag tänkte höra med dig, ditt mentorskap med Ingvar Larsson, vd på Lindex. Vill du berätta lite mer om det? Precis, nu blir alla jättenyfikna. Jag är då mentor åt Ingvar som är vd på Lindex. Och vi båda signade upp oss på ett mentorprogram som påbörjade nu i januari hos Novare. Och mentorprogrammet heter AHEAD på engelska då. Och det är omvänt, så att jag och några andra unga liksom, från den yngre generationen är mentorer åt seniora liksom executives. Och Ingvar var modig och signade upp på detta. Och då blev jag också, eller jag visste inte att jag skulle få honom. Vi blev då matchade utifrån vad jag kan bidra och vad han vill lära sig mer om. Och jag tänkte också, åh vad bra, äntligen finns det liksom äldre människor som faktiskt vågar ta in lite synpunkter från oss yngre. Det måste vara en väldigt bra person. Och så då fick jag då Ingvar som adept, och han visade sig vara en väldigt bra person. Och vi har pratat väldigt mycket om de här frågorna. Så här, vi har digitalisering liksom i samhället. Hur får vi unga människor? Alltså, vad motiverar unga människor på jobbet? Vi har pratat hållbarhetsfrågor. Om hur liksom människor konsumerar, hur vi kommer konsumera i framtiden. Men såklart, vi har pratat väldigt mycket om det grundläggande, eftersom det är ändå människor som gör företag och företag framgångsrika. Och vi har pratat mycket om så här, hur väcker man engagemanget. Och jag tror att det jag har sagt till honom är att min upplevelse är att... att man måste, ja, han brukar bolla vissa saker med mig, men vad han gör det kan inte jag berätta, för det är mellan oss. Men han brukar svänga på, vad tycker hon här, om vi skulle göra så på Lindex eller sådär. Men hur känner du att du kan komplettera hans perspektiv? För jag tänker att han har ju
varit i arbetslivet väldigt länge och har nått en sån topposition och han borde ju vara fullfjädrad, känns det som. Vad kommer du in med i er relation där? Vilket perspektiv kompletterar du honom med? Hur gammal är den här Ingvar? Alltså han är yngre än vad han låter. Jag tror han är kring 40. Jag såg 80-åring här. Han är väldigt modern. Okej. Retronamn är moderna igen. Nej, men det är alltså jag upplever att så här, det han har fått mest utav, det är, alltså jag har varit politiskt engagerad i 14 år och det jag upplever att bolag och näringslivet kan lära sig av den ideella sektorn är just att engagera människor att göra sitt yttersta även när man inte får betalt för det. Och delvis handlar det då om det här peppen, typ, du skulle vara jättebra chef i en ideell organisation. Men också i... Alltså, många är det med peppen i energi och gnista. Precis, vi gör det tillsammans. Och vad kan vi göra för att du ska växa? Och så där? Hur kan du bidra? Och, alltså mycket av de här mjuka värdena. Men det handlar också om bolagsövergripande saker. Alltså alla företag, alla verksamheter måste visa varför de är viktiga i samhället. Alltså ingen vill köpa en produkt som är helt pointless. Mm. Och om du inte kan motivera dina medarbetare om att din produkt gör världen lite bättre, då kommer de ha svårt att motiveras. Och då den typen av värderingsarbete och visionsarbete i ett bolag är jätteviktigt. Och då kommer människor som jobbar i ditt bolag känna att jag är med och bidrar för det här och det här. Det där får vi jobb på Spotify. Alltså, alla unga människor, alltså, vi upplever Spotify som en så här revolutionerande bolag som slogs mot skivbolagen så att musiken kan vara fri för alla i världen. Och då vill man jobba där, för att man är med och förändrar. Ja, man vill känna att man deltar i en stor kamp för en bättre värld. Precis. Svinbra, jag håller med föregående talare. Det är jättebra. Nej, men jag ställer frågan, vad är företag, vilken 1% bidrar ni till en bättre värld? Och men om man inte har en sån sexy produkt till exempel, som är meningsskapande, kan man skapa den meningen då på andra sätt? Bryt ner det till arbetsplats då? Till en bättre 1%, vad bidrar vi till att få en bättre arbetsmiljö för våra kollegor? Eller hur vår produkt gör skillnad för människors vardag? Alltså det handlar om, varför ska man köpa din produkt? Jo, för den är viktig för någon. Och då är vi som ett team i vår arbetsplats, vi jobbar för att du ska få det bättre som kund. Alltså våga säga det på det sättet. Det gör, tror jag, för få bolag idag. Man har lite så här halvkonstiga så här visioner och så. Så att jobba med dem. Ja, intressant. Tack för era inspel här. Vi ska alldeles strax välkomna arbetsgivarperspektivet här på scen. Men först så ska ni få en till fråga att ta ställning till här via Menti igen då. Om ni bara vill hoppa ett. Jobbar man aktivt med att locka och behålla unga på din arbetsplats? Vad roligt att se. Hälften jobbar aktivt med de här frågorna och hälften gör inte det. Det tycker jag var spännande. Jag har precis frågat min chef där borta. Det svarar jag. Bra. Någon som vill dela med sig hur man jobbar aktivt med att locka och behålla unga medarbetare? Kom igen nu då. Något litet tips som någon vill ge. Jag vet inte om jag kan kasta så långt. Vilken mån var du?
kanske inte, va? Jo, nu hörs det. Ja. Jag jobbar på Postnord och jag har väl, kan tänka mig, ungefär en 60 medarbetare som är födda på 90-talet. Och förra veckan och denna veckan så har jag gjort intressanta grejer. Jag har satt mig ner och snackat med dem. Ja. Och det var jätteintressant, för det stämmer det som ni säger här. Och jag vill ju inte att de slutar, så jag vill behålla dem. Så att idag har jag varit och snackat med dem igen. Och det är fantastiskt roligt. Vad tar du med dig från samtalen? De tycker att skolan är slapp. Och att när de kommer att ta sig för att öva med de äldre gubbarna, och det gillar de inte. De vill öva med de yngre, de nya som kommer. Annars kommer de utanför. Men det är jätteintressant att prata med ungdomarna. Den sociala aspekten är oerhört viktig. Oerhört viktig. Och sen känner jag dem nu, så nu kan jag heja på Melker och Angelica. Så att säga. Ja, vad härligt. Fantastiskt roligt. Tack så mycket. Då ska jag välkomna upp på scen tre stycken arbetsgivare som jobbar aktivt med detta. Det är Malin Perlander Molén som är director för Talent Acquisition på Volvo Cars. Erik Lagersten, kommunikationsdirektör för Västra Götalandsregionen. Och Jonas Sotell, vd på teknikkonsultföretaget ETIC. Välkomna upp. Tack. Tackar. Tackar. Ja, vad känner ni om rapporten här, resultaten? Känner ni igen er? Och de unga på era arbetsplatser? Absolut, det gör vi. Jag tror att de här trenderna och rapporterna, de finns ju runt omkring oss idag. Och det har varit känt länge, tycker jag, att vi står inför väldigt mycket förändring. Sen kan jag tycka, och vi pratade lite om det innan här, att det gäller också att inte göra för stor skillnad på det här med unga och gamla. Det är klart att man behöver hänga med i samhällsutvecklingen, men att man skapar förutsättningar för alla medarbetare. Och det är väl det som gör att det är så komplext och svårt och behöver jobbas med på så otroligt många olika nivåer för att lyckas. Mm. Var i ligger det svåra där? Är det, att man... ja, det svåra är väl det enkla på ett sätt, att det man har i företaget måste synas. Och det är det som skapar ryktet, och det är liksom, allt ligger i medarbetarens händer, om man säger så. Att det är de som pratar om företaget, det är våra sociala medier, hur man pratar med vänner och familj. Jag tror att det är det som gör att det är svårt, men också väldigt lätt. Att det är det vi måste skapa. Mm. Vad säger ni andra? Känner ni igen er? Absolut. Jag tror för er del så handlar det också om att ni är betydligt fler. Ni är ju flera tusentals anställda, och det är väldigt mycket svårare kanske att gå ner på djupet på samma sätt. Då. Vi är ett lite mindre bolag där det är lite enklare att kommunicera ut det budskapet som vi har. Då. För oss är det extremt viktigt att ha fokus på medarbetaren, individen, och vara duktiga på att lära känna individen. Inte bara det professionella utan det privata, för vi har ju sedan vi startade vårt bolag känt mycket väl till att det går hand i hand, det privata och det professionella. Så att, men vi har ju en utmaning, vi blir ju fler och fler för varje år, och det krävs ju mer ifrån de som är ledare på ESIC då, att jobba utifrån det och lyssna av, stämma av vad är viktigt för Emma Andersson, vad är viktigt för Patrik Karlsson och så vidare då. Erik, jag tänker att Västra Götalandsregionen kanske inte har möjlighet att erbjuda samma förmåner i form av flexibla arbetstider och så, om man är sjuksköterska eller busschaufför eller vad det kan vara. Hur arbetar ni med att skapa värde för den unga generationen, så att säga? Alltså, vår fördel är ju att vi redan från början har det här värdet som man efterfrågar. Oaktat vilket yrke som vi erbjuder, alltifrån sjukvård till kollektivtrafik eller till kultur, så är det ju det här värdeskapandet, det vill säga någonting för någon annan, som vi har som grundidé, samhällets fungerande välfärd. Och så att vi har ju ett erbjudande som man i mångt och mycket efterfrågar. Och jag tror att vi på offentlig sektor generellt sett har mycket större möjligheter att vara en flexibel arbetsgivare än vi kanske tror, därför att mycket sitter väldigt robust i väggarna
hur vi borde arbeta. Vi går i gamla fotspår, så här har vi alltid gjort och då vet vi att det fungerar. Men när vi utmanas som arbetsgivare, precis som alla andra, när arbetskraften, man blir allt äldre och det är allt färre som tillkommer på arbetsmarknaden, då måste vi arbeta med samma instrument. Hur ser våran arbetsplats ut för att möjliggöra det här? Och det är klart att, jag menar, när vi frågar våra medarbetare nu, vi har väldigt svårt nu till exempel att rekrytera nattpersonal. Och det, ja, men sjukvård och kollektivtrafik, det ska ju fungera på natten också, så det är inget val, det måste fungera. Och hur lägger man då upp nattarbetet så att det faktiskt fungerar? Och det har ju inte så mycket att göra med generationer, tycker jag. Det är, vi äter ju precis som ni i sådana undersökningar. Därför att man måste veta vad som händer. Men samtidigt får man ju heller inte liksom överdramatisera generationsskillnaden för det som efterfrågas här av unga. Balans mellan fritid och arbete, men det behöver ju småbarnsföräldrar också. Och rimligtvis när man kommer upp i åldrarna så vill man kanske inte dö på arbetsplatsen utan ha det som ett... Ja. Så att man har ju, så att vi ser ju, de universella värdena är ju lika oaktat generation. Sen kanske drivkrafterna ser lite olika ut. Men vi har mycket större förutsättningar än vad vi tror. Det handlar mer om att säga att nu ska vi göra någonting åt det här som vi har som problem. Och som svar där så skulle jag vilja hävda att den yngre generationen kanske har större självförtroende och faktiskt vågar lämna en arbetsplats om man inte är nöjd, för det funkar inte socialt eller man upplever inte att man får upp jobb och fritid i större utsträckning än vad man gjorde tidigare. Så det är samma värden, men det är än viktigare för yngre. Den här tabellen som jag visade innan, där företagen kom högst upp som arbetsplats, där vill man jobba. Vad tänker du om det? Hur ska kommuner och landsting klättra högre upp på den listan där? Att inse att vi konkurrerar om arbetskraften precis som alla andra. Och nu pratar jag liksom offentlig sektor, jag gör mig inte talesperson på offentlig sektor. Lite så är det, därför att en attraktiv arbetsgivare arbetar med vissa instrument, man har det som en del av sin strategi att man ska vara attraktiv. Offentlig sektor kanske inte på samma systematiska sätt har förhållit sig till sitt erbjudande, till sitt arbetsgivarumärke eller sin utformning, utan det här är det designat. Politiken har bestämt och därför ska det vara så. Och det innebär att det vi gör nu, det är att vi precis som alla andra, inklusive Volvo, här nu säger att nu konkurrerar vi. Vad är det som vi behöver göra för att framstå när man gör sitt yrkesmässiga val? Varför ska man gå till oss och inte till Volvo? Och i mångt och mycket tycker jag, vi kanske vissa segment på exakt samma personal. Så att det handlar om att vara medveten om att nu har vi verkar vi på konkurrensutsatt marknad. Där kanske vi inte konkurrerar framförallt med lönen, utan med arbetsplatsen och värdet i det som vi erbjuder. Och vi kommer att behöva vara väldigt aggressiva. För att annars så kommer inte ert samhälle att fungera. Fungerar inte vår verksamhet så fungerar inte samhället. Så det är ju ett ödesval. Mm. Mm. Ja. Jag tänker Malin, Volvo Cars blev utsedd till årets mest attraktiva arbetsgivare för blivande ingenjörer. Visst är det häftigt? Ja, grattis! Tack. Vi är jättestolta. Vad ligger bakom det? Men jag tror att det är mycket redan sagt här i det som jag tror också ligger bakom vårt arbetsgivarrykte. Vi har inte verkat sedan 1600-talet, men vi fyller 90 år i år. Och egentligen så kan man väl säga att under hela den perioden så har vi haft ett människofokus, eller människan i centrum är en inbyggd del av den kulturen som vi alltid har stått för. Och det ligger ju väldigt, det är ju tur för oss det, att vi förstod det redan från början. Det ligger väldigt i tiden nu. Och det gör att det inte är en så stor förändring för oss, utan den här kulturen, den finns. Vi har något som kallas för medarbetarskap, och det är ett ord som har funnits länge i vår verksamhet. Och det gör att människor känner att de har en plats och en möjlighet att påverka och allt det här som jag tycker att ni tog upp. Tillsammans med det så har vi ju jättehäftiga produkter, och de blir ju bara häftigare och häftigare. Vi satsar på självkörande bilar och elektrifiering och allt det här som ligger i tiden. Men sen är det också mycket det här, jag håller med er om det här att kunna marknadsföra ett syfte som man känner engagemang kring. Jag är inte ingenjör, jag svarade inte på den här undersökningen, men skulle ranka Volvo väldigt högt. Jag är också väldigt stolt över att jobba på Volvo. Och kanske just för att vi har lyckats då med det här syftet. Och vårt syfte är att vi är med och rädda liv. Det kan inte bli bättre än så att få göra det.
Vi försöker förbättra miljön och vi försöker göra livet enklare för människor i att inte bara sälja bil utan sälja en upplevelse kopplat till bilen. Så jag tror att vi har lyckats ganska bra med att marknadsföra det här. Men sen att det också syns på insidan då, vilket gör att vi har en medelanställningstid på 14-16 år idag. Sen har vi kanske inte brutit ner det och tittat på ordentligt vilka grupper är som stannar och vilka går. Det behöver man ju också göra för att lära sig att det här håller över tid så man inte slappnar av. För det här är någonting man måste jobba med hela tiden naturligtvis då. Men vi är väldigt, väldigt stolta för det här är en bekräftelse tycker vi på att det vi gör faktiskt ger resultat då, i den här konkurrensutsatta marknaden om talangerna. Det är väldigt spännande. Nu har vi pratat mycket om det här med att skapa mening för medarbetarna. Och jag tänker att ESIC är ju väldigt framstående i att se individen på arbetsplatsen. Och ni har utvecklat alternativa belöningsstrukturer. Mm. Och har en särskild medarbetarfilosofi som genomsyrar ert företag. Vill du berätta lite om den? Ja, vi hade ju väl gärna velat vara den mest attraktiva arbetsgivaren för nyblivna ingenjörer också. Men vi siktar på det som vår vision då. Men återigen då, vi är alla olika. Vi har olika livssituation, vi har olika utbildningar och erfarenheter. Och för oss är det viktigt att arbeta fram ett program för varje person som jobbar på ESIC då. Oavsett vilken position, om man är konsult eller om man jobbar med ekonomi eller vad. Vi må tänka svara då. Och alla drivs vi av olika saker. Vissa vill ha mer utbildning. Vissa vill ha mer i lönekuvertet. Vissa vill köra en fräck tjänstebil. Andra vill ha bättre pensionsvillkor. Så vi försöker hela tiden titta på individen. Och det är väl det som egentligen har gjort att ESIC har varit så framgångsrika. Men det handlar ju inte bara om liksom, belöning. Utan det handlar också om vilka kunder vi har. Både personbilar, en av de absolut främsta, mest intressanta kunderna vi har idag. Jag säger inte bara för att du är här utan för att vi har gått från krisen för några år sedan. Då var jag här och pratade med er om både det ena och det andra. Och då var väl fordonsindustrin närmast lik varvsindustrin. Och sen tog Volvo tag och kommit fram med riktiga premiumbilar. Och det är väl egentligen där alla mina medarbetare vill vara idag då. För det är inte bara däck och fälg utan det är så mycket mer. Det är mjukvara, det är infotainmentsystem, det är användarvänliga produkter. Och inte minst det som är på gång här då med helt självkörande bilar då. Men det här som du inledde med att prata om, den här individanpassningen. Mm. Det låter ju väldigt tilltalande, men rätt dyrt. Går det ihop? Är det värt det? Får man ut? Jag kollar på alla bolag på NTC. Det är precis det. Ni var inne på det förut. Satsar man på personalen och de får med att påverka så blir det framgångsrikt. Det är ingen mer med det. Vågar du investera i den anställda och då kanske mer individanpassa vad som är viktigt för dig här och nu. Ja, men då får vi hitta en lösning. Det är därför vi är där vi är idag. Annars hade vi kunnat få som våra konkurrenter. Vi ville ju starta det här bolaget en gång i tiden för att alla andra pratar om, ursäkta, kundfokus. Vi måste vända på det. Vi pratar om medarbetarfokus. Har vi medarbetarfokus så får vi per automatik fokus på kunden. För våra medarbetare väljer sina uppdrag. Nej, det är väldigt spännande att lyssna till dig. Vad tänker ni att vi kan lära oss av livskarriäristerna? Finns det några värden som man tar med sig här nu in på i arbetslivet som man känner att det där är riktigt bra och som vi borde införliva i våra organisationer? Erik? Jag tänker att jag alltid betraktar undersökningen som en fingervisning. Mm. Men samtidigt att alltid betrakta grupp, alltså aldrig tänka det som kollektiv. Och vi har nästan 54 000 anställda. Och det innebär att 54 000 anställda, jag kan inte dra dem med en undersökning och få någon slags bild av vad de vill ha. 54 000 har inte en organism. Mm.
marknaden är 54 000 individer. Men jag kan skära det i lite olika segment. Jag kan skära det i vad man arbetar med, och jag kan skära det i ålder, och jag kan också skära det i geografi. Och då faller det ut lite andra saker. Det vill säga att då premierar man lite olika saker beroende på vad man har för utbildning eller erfarenhet eller vad man vill åstadkomma. Och jag tror att en arbetsgivare generellt, och i synnerhet de riktigt stora arbetsgivarna, måste tänka, lämna det här kollektiva synsättet. Kollektivavtal. Ja, det ger ju liksom fingervisning. Kollektiva lösningar. Och vi tänker nog mycket mer individuella lösningar. Och då är det inte individer, utan då är det grupper. Det vill säga, vad vill undersköterskor ha? Vad vill busschaufförer ha i den här specifika rollen? Och då kommer man fram till ungefär samma som du, även om vi aldrig, offentlig sektor ska aldrig vara löneledande. Men vi kan ju erbjuda mycket annat i arbetet som man efterfrågar. Och så att undersökningar ska man ta med en nypa salt, liten fingervisning, men framförallt våga utmana organisationen och våga skära den mycket tydligare än vad vi har gjort tidigare. Ja, just det. Så även om det inte är individanpassat, så att se de olika segmenten. Ja. Malin, vad kan vi lära av livskarriärism? Vi kan lära oss jättemycket naturligtvis. Jag tycker att återigen att ni var inne på något som är väldigt viktigt. Och om man tänker att det här mer är en bild av samhällsutvecklingen, så tycker jag att det finns något väldigt sunt i att titta på en livskarriär och titta på att jag ska må bra och räcka hela arbetslivet. I den här förändliga världen vi lever, allting går snabbare och snabbare. Och jag tror också att det ger stor... Nu kommer jag från ett representerat stort företag som naturligtvis behöver strukturer för att klara av att jobba långsiktigt. Men att också utmana de här stora strukturerna, till exempel på hur vi pratar om karriär. Att vi behöver lämna den här hierarkiska, gammalmodiga sättet att titta på karriär och snarare skapa förutsättningar för snabb rörlighet. Och bygga på människors styrkor. För någonstans så är det lite det här gammalmodiga sättet att du ska jobba på den här positionen, för här kan du utveckla något du inte kan. Och istället tänka, vad kan du? Och hur kan vi nyttja det på bästa sätt då? Och där, det är jättesvårt i en stor organisation, men vi jobbar på det i att hitta forum där man regelbundet pratar om karriär, och det bygger mycket på den här dialogen som också den yngre medarbetarkåren lite efterfrågar då. Att det ska hela tiden vara en ständig dialog, och de här forumen ska hjälpa till att få det att hända, och man ska kunna balansera både vad företaget behöver naturligtvis för framtiden, men också de väldigt individuella ambitionerna. Det ger ju väldigt mycket, för kan du bygga på den här styrkan, då blir det väldigt naturligt att du ger det lilla extra, att du får vara med och bidra, och du vågar byta funktionsgränser och utmana system och så vidare. Så det bygger ett mod också. Mm, ja, det blir en bra övergång till det här med chefskap. Om personlig utveckling är enormt viktigt för den här generationen. Feedback. Hur kan man jobba i sitt chefskap gentemot den unga generationen och de här önskemålen, Jonas? Jag är nog inne på det som ni pratade om tidigare, det här chef och ledarskapet är nog betydligt viktigare än chefskapet. Chefskapet är nog ett måste finnas på plats, men att leda, att inspirera, att framförallt vara duktig på att kommunicera. Det tror inte vi har nämnt så mycket idag, men kommunikation är A och O. Och även kunna kommunicera saker som inte är roliga. Det kanske chefsrollen träder in där, att kanske vara tvungen till att tala om att men det här var inte riktigt så som vi förväntat oss att det skulle gå då, eller vi förväntar oss det här istället då, men till nästa gång. Men sen så för mig är det, vi brukar likna liksom Essex som företag som ett fotbollslag. Vi måste ha kul ihop. Vi blir framgångsrika om vi gör det som vi tycker är kul på varje respektive position. Och att det finns en roll för alla i det här teamet. Men det är väl lite grann jag tar med mig från er också. Att det kanske inte finns några sådana tydliga gränser mellan jobb och fritid eller privata, utan
det bästa av allt är om du bara kan flyta på. Mm. För det är ju trots allt så, har man kul med jobb, då är det inte svårt att svara på ett mejl klockan 9 på en fredagkväll om det är så då. Men att gå till jobbet och ont i magen, det är big no no. Ja, det var inte svårt på din fråga. Men, mycket bra saker som du skickar med där. Erik, jag tänker apropå det här med kommunikationen. Hur jobbar ni med det? Alltså jag tror att man får... vi har förhållandevis få chefer i förhållande till den stora organisationen. Lite intressant. Men det vi har arbetat alldeles för lite med, det är ju chefers förutsättningar. Hur är det att vara chef och vad ger vi chefen för förtroende? Vad ger vi chef för mandat och verktyg? Och där har vi varit svaga historiskt sett. Och där tror vi att ge cheferna ordentliga förutsättningar att faktiskt kunna vara chef. Och för det innebär ju, med all respekt för det här med ledare, det finns ett antal saker som vi kräver av våra chefer. Postnord som sa att pratar med dina medarbetare. Det är inte säkert att våra chefer har tid att prata med sina medarbetare, för de har massor med andra saker de förväntas göra också. Så det ligger liksom i chefens förutsättningar att ge tid för att göra den här typen av samtal. Det andra är att vi måste säkerställa att vi har delaktighet på arbetsplatsen. Det är viktigt att ha kul, men jobbar man i ambulansvården, det är ju inte säkert att arbetet som sådant är det kuliga, utan det är ju kanske kamratskapen och den känslan av att tillhöra det arbetslaget. Alla jobbar inte i ett ungt gäng i fräscha lokaler, utan man besöker olycksplatser och det är per se inte kul. Så att varje yrke har sin dynamik som man måste ta hänsyn till. Så att det här med chefers förutsättningar, delaktighet och sen också från arbetsgivarens sida faktiskt våga ställa krav. Och då menar jag inte krav på att man ska vara på arbetsgivare, utan vad står vi för som arbetsgivare? Om man söker sig till Västra Götalandsregionen, något av våra yrken, vad har vi för krav? Därför att då blir det också lättare att möta den diskussionen. Och ibland blir man så nervös som arbetsgivare att det inte riktigt dra hela vägen ut och säga att vi står för det här, vi förväntar oss de här sakerna, och är det så att du inte tar det så tror vi inte att du är lämplig för oss, utan vi är så angelägna om att få in dem överhuvudtaget, så då är vi liksom, vi öppnar upp för allting, och det tror jag inte är bra. Därför när vi då möter, oaktat vilken generation, unga eller gamla, då måste man vara tydlig att vi står för de här sakerna, de här värderingarna, och det här är det som jag som chef kräver. Och det skapar ju också mening. Tydlighet och lugn på arbetsplatsen, och förmodligen är min erfarenhet en attraktiv arbetsgivare. För en tydlig arbetsgivare är en bra arbetsgivare. Och så kan skapa rätt förväntningar på jobbet också. Ja. Så man inte, det erbjuder inte allt för alla, det erbjuder något för några. Ja. Men jag tror att ledarskapet är väl för våran del i alla fall den största utmaningen. Eftersom förändringen där har gått nästan från en kant till en annan och ganska fort i förväntningarna på ett ledarskap, från att följa regler och kunna mest om policies och så vidare, till att idag så tror jag ledarskapet är väldigt personligt. Det handlar om att vara en tydlig person i att kunna motivera och inspirera samtidigt som man håller i strukturerna naturligtvis på ett bra sätt. Så att, jag tror mycket på det här som du säger, att vi behöver ändra förutsättningarna för chefer som idag sitter i ett konferensrum och har möten hela dagarna. De behöver ut i verksamheten och vara där och kunna ge feedbacken. De behöver vara förebilder för det som företaget står för. Och jag tror också att det finns ett perspektiv som man måste bygga i, att ledare naturligtvis ska bygga och förändra en organisation och vi ska bygga medarbetare. Men för att göra det så måste en ledare idag också vara öppen för att lägga ärlig tid på att utveckla sig själv. Och det tror jag är en stor förändring. Där vi i alla fall har en stor utmaning i det. Det är en skillnad liksom, i vad man söker idag och jämfört med bara några år sedan. Vi jobbar ganska hårt med och det här är svårt, för att utvärdera då ganska individuellt, det är tufft. Och det gäller att hantera människor bra i den processen. Men att titta på ersätta planering och se att vi bygger de här ledarna för framtiden, allt eftersom tidigare ledare lämnar oss eller går i pension, att man då långsamt liksom implementerar den här förändringen. Det tror jag att man bör liksom, istället för pyramidbyggda organisationer, att flytta ner besluten, för nu ska vi låta våra kollegor vara med och ta beslut, istället att flytta upp dem till beslutet. Mm. Så vill jag, alltså, steget från att vara en kollega till en ledare och en chef är precis, alltså, knappt någon skillnad alls. Mm. Och sen kan jag leka med tanken, ibland behövs det chefer?
det är ju den. Vad ledare kan behövas. Det behöver någon person i en grupp som är ett kluster eller ett nätverk som sätter avdelnings- eller företagsnormer, kultur och avgör konflikter, ger beröm, feedback, kritik. Men behövs det, såklart det ska vara någon som är ansvarig. Men jag tycker det är viktigt att når vi framgång då, tillsammans, då har vi gjort det tillsammans. Men det är viktigt att säga att misslyckas vi nu, så är det jag som tar ansvaret. Men misslyckas vi tillsammans, men all er ångest och rädsla att misslyckas, lämna det till mig då. Men tillsammans, börjar vi tänka så här, så är det ett lättare steg att nå framgång, tror jag. Jag pratar på vilken fas man befinner sig. Vi pratar mycket om framgång, och det mäter vi också, det ser vi. Men minst lika ofta så befinner man sig i det motsatta läget, det vill säga nederlaget eller det svårigheterna. Och då ökar ju betydelsen av att det faktiskt finns chefer. Och då blir rollen förändras. Det är mycket lättare att ha chefslösa sammanhang, ett framgångsrikt koncept, jämfört med svårigheterna, för det är då chefens betydelse ökar. Så att, lite beroende på sammanhang. Jag är helt med. Vi har ju väldigt terrorism. Vi har ju samma konstruktion som på 1800-talet. Vi är ju som en sån här gruva. Liksom. Vi har en chef och sen har vi en pyramid. Det är ju egendomligt. Det måste man våga ifrågasätta. Det är rimligt att vi har en sån konstruktion. Och svaret är nej. Men när vi möter motgångar då, är det beroende för att det är omvärlden som ändras eller är det interna? Vi borde och. Vi har våra tillkortakommanden att brottas med. Så att, sen är det yttre tryck. Men framförallt inre tillkortakommanden när vi inte når framgång. Och det är också intressant och varför når vi den då interna motgången. För det är ju hur man byggt upp från grunden. Liksom, vad ska vi luta oss mot? Vad är vårt recept för att ständigt hålla en hög lägsta nivå? Och ett recept där vi inte bara resultatmässigt når bra, men även det humana arbetsmiljön. Mm. Det finns ju den här managementboken Good to Great. Där man bygger på eget kortskoncept. Där metaforen kommer att en IG-kod har bara ett sätt att försvara sig mot yttre utmaningar, och det rullar ihop sig. Medan en räv då är duktig på många saker, men har egentligen inte någon spetskompetens i något. Och där så här, är ju tre frågor. Vad kan företaget bli bäst på? Inte vad man vill bli bäst på, utan vad har vi för möjlighet att bli bäst på riktigt? Vad har vi för passion för? Och vad brinner vi för? Det är ju inte de här, nu när jag säger det här högt, de här som millennialgenerationen vill ha. Men om man bara spisar upp det tillsammans med, nu pratar jag avdelning, inte så hög på 10 personer, men tillsammans har vi gjort det, och det är de här, det är principer som vi ska förhålla oss till oavsett vad som händer runt om eller inne i organisationen. Det kan vara stökigt rent organisationsmässigt, men på vår avdelning ska vi liksom, nu bränner det och liksom, för det blir skit här, men vi vet vad vi ska förhålla oss till. Ja, det är tänkvärt. Väldigt spännande grej som du lyfter här nu. Tiden rinner iväg och vi ska alldeles strax öppna för frågor. Men innan dess så ska var och en av er få chansen att skicka med ett tips. Om ni väljer en grej, vad är viktigt för att attrahera och behålla unga medarbetare? Arba. Ja. Om man väljer en grej av alla de förslag jag sa här förut, så tycker jag absolut större flexibilitet i alltså arbetstider, mer friare arbetstider, och att kunna ha balansen med sin fritid. Då kommer vi hålla längst, då kommer vi trivas mest. Tack. Det var ju bra den. Ja, tydlighet och tydliga förväntningar och tydliga mål. Inga mål ska man inte ha några förväntningar på personen. Och sen kontinuerlig feedback. Och inte vara bajsnödig, om man får säga så. Liksom, det ska vara relevant. Ja, men också så här, inte bara så här chef och du där. Utan sätt det på samma nivå. Ett vi. Tack. Malin, tar jag arbetsgivarperspektivet lite mer på det. Jag tror att det bästa tipset som jag började med att säga, det är också det svåraste. Att man vet vad man står för, det är tydligt, och att det speglas på insidan, det bygger inifrån. Delaktighet.
för medarbetarna. Och det har inte börjat med unga. Det är vårt svagaste kort. Det som på amerikanska heter empowerment. Om vi lyckas få medarbetare att känna sig delaktiga i sitt arbetsplatsens utformning, då kommer vi att lösa det här. Och då kan vi prata om lön hur länge som helst. Det är ointressant i förhållande till delaktighet. Är ointressant ska jag säga. Det spelar sig in där. Det är inte lika viktigt som delaktighet. Ja, bra. Du har inte sagt allt som jag tänkte säga. Nej, men jag tycker nog öppenhet, den här möjligheten till öppen dialog och stänga inga dörrar, öppna landskap på att säga. Men att det ska finnas möjlighet till att säga vad man tycker och tänker, det genomsyrar vår organisation och det funkar ganska bra. Så det skickar jag med som tips. Jättebra tips. Tack ska ni ha. Nu tänkte jag öppna upp för frågor till panelen. Eller om ni har några frågor till mig på undersökningen. Så är det fritt fram. Jag var handbollsmålvakt i ungdomen. Jag tycker detta var jätteintressant. Jag ska presentera mig själv. Jag är Knalle och kommer från Borås. Fyllt 87 år, fortfarande vd i en grupp med 12 dotterbolag. Jag är en gammal symaskinsförsäljare, där har ni mig ett nötskal. Men jag har haft förmånen att vara företagsledare under alla dessa år. I alla fall i 60 år har jag varit företagsledare. Jag har aldrig betraktat mig som chef. Jag lärde mig väldigt snabbt, speciellt under tekokrisen. Där vi överlevde genom att ta död på alla våra konkurrenter. Jag är ledsen att säga det. Men livet är en överlevnadsfråga. Vi sopade golvet med våra konkurrenter för det fanns inga kunder. De försvann och de kunder som fanns kvar, de tog vi. Affärslivet och företagarledandet, det är en tuff match och det ska man göra klart för sig. Men nu skapar man då en gäng som klarar tekokriser, varvskriser och allt vad det nu heter. Jag upptäckte väldigt snabbt att det var väldigt enkelt. Vi tog bort medbestämmanderätten i företaget väldigt, väldigt tidigt. Och med detta så, ja det skämtar inte. Vi tog bort den och jag satt uppe på LO-borgen i Stockholm och förhandlade med LO i 9 timmar innan de fattade vad jag höll på med. Och då frågade de, men Reimar, vad ska vi göra? De vill inte ha någon medbestämmande rätt. Men ni får göra som vi gör. Hur gör ni då? Jo, vi har medbestämmande skyldighet. Det är var och ens skyldighet i vårt företag att vara med och bestämma. Och vill de inte vara med och bestämma så kan de inte vara med i företaget. Det du talar om delaktighet i jobbet är. Får ni alla att vara med och bestämma? Det får inte vara så att man kommer till jobbet måndag morgon och säger idag vill jag inte vara med och bestämma. Jag har bara medbestämmande rätt idag. Så är man med lite på tisdagen. På onsdagen är det inte roligt att vara med och bestämma heller. Men vi börjar på måndag morgon och slutar på fredag eftermiddag bestämma. Och de som bestämmer på natten gillar jag också. Nej, men det är så man överlever och det är så man driver företag. För att man driver företag. Jag lever i en konkurrensutsatt bransch. Vi hade Volvo som största kund en gång i tiden. Men så då är det nämligen så att Volvo var världens största, eller Sveriges största syfabrik uppe i Bengtsfors. Det var vår bästa kund. Så dog den. Vi hade på en vecka stängda Algot med 3600 och Eiser med 3000 anställda i Borås på en vecka. Det var våra största kunder. Så då får man ju lära sig hantera sin verklighet och sin situation. Så det ska ni ta med. Medbestämmande skyldighet. Skriv upp det. Sen en liten kort historia. Det är nämligen så att jag har praos hos mig. Mina personliga praos. Den senaste jag hade nu, han kom in. Och när första veckan var slut så var han chef i företaget. 14 år. Han kom från 8:e klassen på Engelbrektsskolan i Borås. Han tog över kommandot och nu är han mentor åt våra vd:ar. Vi har 12 stycken vd:ar under mig. Vi är småföretag. Men han talade om såna här moderna medier, sociala medier. Han läxade upp oss allihop. Det var helt underbart. Jag har fått en utbildning som ni kan inte ana av en 14-åring. Ja, det låter bra. Man ska lyssna på det du gör. Där uppe har vi en.
Hej, tack så jättemycket. Superintressanta diskussioner och infallsvinklar på det här. En sak som jag tycker vi har missat lite är, ni har pratat om att man måste se individen och de otroligt många olika behoven som individen kan ha. Men historiskt sett så har man ju ofta tänkt att lönen är jätteviktig, men det har varit lite tabu vad folk har för lön. Om jag som chef då ska se individen och skapa en förståelse för hur den vill bli framgångsrik, är det då viktigt att bryta de här tabuerna om hur man når framgång på individnivå, eller ska man stanna med det på one-to-one-samtal med sina anställda, eller är det någon av er som har någon input gällande den öppenheten? Jag kan ta den frågan. För oss så är ju allt egentligen öppet. Inte så att alla vet exakt vad alla har i lön, men vi har en ganska tydlig utveckling av lön där man kan se om man har jobbat så många år så borde ha det här. Och, alltså, sen är det upp till var och en också att fråga. Det kommer jag ju själv ihåg när jag skulle förhandla om lön med min förra chef. Och då hade mina kompisar som har gjort exakt samma sak, men de hade lite högre lön. Om någon anledning då. Men jag tycker, jag menar, idag då så vi föder vårt interna kommunikationsnät med all information som är både bra och dålig för de anställda att få input på då. Kommer det förfrågningar från exempelvis Volvo så vet alla vad det är för typ av uppdrag, vad är det för duration på uppdragen, innehåll i uppdraget och vad betalar kunden. Alla de här bitarna, vi tycker det är lika bra att det är så öppet som det bara går, så kan folk också, då vet de mer vad de kan förvänta sig och då kan de också bygga sin lön i slutändan. Tack Jonas, nu måste jag bryta in. Arba ska med ett flyg här till Stockholm. Yes. Tack så mycket. Vi kommer att avvika. Finns på LinkedIn om vi vill snacka vidare. Ett gåvobevis. Vi har gett ett bidrag till mitt liv i ditt namn. Berätta mer om det sen, jag förstår. Springa. Hej då. Jag tänkte ur offentlig sektor. Lönen är ju, våra löner är offentlig handling. Så det är bara, det begär medarbetarna ut inför varje lönesamtal. Så det är ju rätt spännande. Och min lön kan jag läsa i Göteborgstidningen en gång i år. Så. Det är ju vi. Ja. Tusen tack för att ni kom hit idag. Jätteintressanta inspel och utläggningar kring den här mycket angelägna frågan hur vi ska bli mer attraktiva arbetsgivare i framtiden. Istället för en blomma så har vi valt att sätta in en slant till Mitt Liv, som är en organisation som jobbar för nyanlända barn och ungdomar, för deras möjligheter att påverka sin framtid genom ett mentorskapsprogram med svenska ungdomar från universitet och högskolor. Så här ska ni få, Mattias. Tack. Tack. Tack så mycket. Ordentligt. Tack. Tusen tack.